Ja, det är bra fart på ungdomarna upp till första kurvan. Det är bra fart på dem hela vägen, men det är liksom tätt sådär. Oj, här har vi tappat kontrollen lite grann, men vi jobbar på ändå. Tätt är det som sagt, va? Det är mycket tätt. Nummer 77, Liam, ligger först. Följt utav Ebba. Sen hann jag inte riktigt med och se vilka det var. Ni ska veta att de ligger tätt. Det är bara några centimeter ifrån att de cyklar i kull ibland. Nummer 37 var i alla fall, Vincent. Och nu får vi se, det var tror jag var Vincent som gick om Ebba här. Ja, låt dem osatt. Det såg så ut. De har gått i mål i alla fall.